Hej och varmt välkommen till veckans inspirationsvideo. Den här veckan vill jag lära ut det allra bästa sättet att bli lycklig på. Och det är ju något de flesta, kanske alla av oss, ständigt söker efter, nämligen lyckan. Och vi tror att den finns borta vid horisonten. Vi tror att den ligger i en avlägsen framtid. Vi tror att den ligger i det som andra har. Eller vi tror att den ligger i något vi ska prestera. Men sanningen är att det enda sättet för dig att bli lycklig på är, trumvirvel, att leva i nuet. Denna så utmanande tanke, att leva i nuet och inte bara leva i nuet utan även acceptera nuet så som det är. Och det är just det sistnämnda som oftast är den största utmaningen för oss. För de flesta av oss försöker konstant förändra vårt nu. Varför gör vi det? Jo, för att vi tror att vi hittar lyckan i framtiden, i en situation, en relation som är annorlunda än vårt nu är. Och här kickar vårt älskade ego väldigt ofta igång. Vårt ego är alltså våra inlärda mänskliga rädslor. Det kickar igång och jämför vårt nu med andra människors liv. Och jämför vårt nu med vårt förflutna. Jag brukar ofta säga det på mina kurser och till mina klienter och tänka detta själv. Att ibland hade det varit så underbart om man bara hade kunnat ta en stor tavelsudd och sudda ut det förflutna. För vi förhindrar oss själva hela tiden i våra liv. Att leva våra liv fullt ut i glädje. Eftersom vi konstant är i det förflutna och pillar i tanken på vad som är möjligt i våra liv. Och baserade på vad vi har varit igenom. Vi fastnar i vår offerkofta. Vi fastnar i ilska och oförrätter. Tankar kring vad som är rätt eller fel. Vad andra människor borde ha gjort. Vad vi själva borde ha gjort. Vad som är fel på oss själva baserat på något förflutet som ligger långt tillbaka. En enda sanning är att det enda vi har, det är vårt nu. Och när vi slutar kämpa emot vårt nu, lägger ner vapnen och accepterar vårt nu här och nu. Det är också då vi kan börja skapa våra liv på allvar. Föreställ dig gärna att du tar den här tavelsudden och suddar ut ditt förflutna varje morgon du vaknar och inser att nu ligger den oändligt vacker, vibrerande, skälvande dag framför mig som jag bestämmer hur jag ska leva den och med vilka tankar jag ska leva den. Att leva i acceptans oavsett hur vårt liv ser ut här och nu kan verka utmanande. Men det innebär att vi lägger ner vapnen och slutar strida mot vår egen energi bokstavligt talat. Och när vi lägger ner våra vapen, accepterar vårt nu, glömmer vårt förflutna, inte tänker att här och nu är något fel som måste förändras. Då hamnar vi i harmoni. Och när vi hamnar i harmoni och i frid, då får vi djup kontakt med sanningen om vilka vi är. Nämligen eviga, kärleksfulla själar som har tillgång till enorma mängder energi att skapa med genom våra tankar. Men det första steget innebär att du måste acceptera där du är just nu. Och alldeles oavsett hur det ser ut, att du inte vet någonting om morgondagen. Att du inte går in i orostankar kring hur ska det bli om 3 månader och hur ska det se ut om 4 veckor. Och tänk om det blir så som det var då i det förflutna. Och så genom att du går in i dessa rädslor så skapar du antingen en tankecirkel som du inte kan ta dig ur. Eller också skapar du bokstavligt talat ditt förflutna
om och om igen eftersom det konstant upptar dina tankar. Så föreställ dig att du har en helt ren canvas framför dig där du målar med de färger du vill. Och det du gör, det är att gå in i känslorna. Hur vill du må? Vill du må bra? Vill du vara fylld av energi? Vill du känna glädje? Då är det i den känslan du ska befinna dig i ditt nu. Och sluta slåss och tänka att nu måste det vara annorlunda än det är. Bara acceptera, okej, just nu mår jag skit, just nu är jag trött, jag har ingen aning om vad jag ska arbeta med. Jag har kanske ingen aning om hur jag ska få in en inkomst, jag har ingen aning om hur mina anhöriga mår eller hur det ska gå med någonting. Acceptera även detta. För ju mer du slåss mot ditt nu, ju mer kaos skapar du i ditt liv. Så börja med att lägga ner vapnen. Acceptera att du känner dig så här, att livet är så här, alldeles oavsett hur det är just nu. Så landar du in i en frid där allt plötsligt är möjligt. Men för att kunna komma in i det här neutrala läget av frid så behöver du acceptera ditt nu, oavsett hur det ser ut. För då börjar du också höra själens viskningar. Då börjar du få den där goa känslan i magen. Tänk om jag skulle ta ett steg i den riktningen. Tänk om jag ska ringa den där personen. Plötsligt får du kontakt med din djupa intention och intuition kring vad som är möjligt i ditt liv. Istället för att du är uppe i massa draman inuti ditt huvud kring det förflutna. Eller kring oro kring framtiden. Så acceptans och lev i ditt här och nu. Inse att nuet är att likna vid en lerklump som du formar till exakt det du vill ha. Men det börjar alltid med acceptans. Lev här och nu och du blir lycklig. Stort lycka till! Om du tycker om den här videon får du väldigt gärna kommentera den här under. Gärna dela den och sprida vidare den till de som behöver höra detta. Att sluta slåss. Leva i nuet, acceptera allt för att sen kunna landa in i frid och ett oändligt fält av skapande möjligheter just för dig. Ha det bäst så ses vi i nästa video. Hejdå!